välkomna ni som tittar också. Vi är några minuter sena. Vi skulle ha börjat klockan 7. Men det blir ännu mer roligare nu när ni har fått vänta på oss. För vi är så förberedda, visst är det så? Ja, absolut. Vi är redo att prata glädje. Och även prata om musik och subkulturer som vi gör varje onsdag. Dels är det så att vi brukar prata om att just kanske din musikstil är bättre än just hans. Eller, och battla har vi gjort tidigare. Och förra onsdag så lyssnade vi på några som pratade om hårdrock och även synth. Och det gick ganska brutalt till, för båda attackerade varandra. Och det grant. Det var en riktig battle, och till och med jag blev rädd själv. Faktiskt. Men det var ganska kul. Och idag så ska du berätta lite om vilken musikstil. Ja, Laila Tröftén heter jag, och jag har väl sjungit visor och ballader och klassisk folkmusik hela mitt liv. Så det är verkligen min genre så. Men ibland har det blivit lite reggae och ibland lite pop och sådär. Men det är nog den största ådran så att säga. Det är verkligen det här klassiska gamla materialet. Min stora idol var Bellman och är fortfarande Bellman. Det är jättesvännande. Mm. Och dig attackerade jag inne på ditt kontor. Jag representerar kanske en uppdaterad version av folkmusik som kallas psychedelisk folk, eller det är också kallat New Weird America. Det är band som Viber Cathedral Orchestra, Devendra Bernhardt, det är många som tar många delar av folkmusik, men de blandar ihop med mer som tung och noise musik. Noise musik, har jag gjort. Vad är det? Det är noise. Det är starka japaner, band som Mursba, Bordoms, Fushitsusha, det är noise. Det är väldigt hög ljud. Det följer inte tempo eller som skala. Det är mer som bara experimentalt, industrial typ musik. Också band som Throbbing Gristle och Einstürzen Neubauten. Mm-hmm. Intensivt, men det är inte den typ jag spelar. Jag är inspirerad, men det kommer genom med instrument som är folkmusikinstrument. Mm. Det användes på en annan sätt. Mm. Så vi får lyssna på ballader, visor och klassisk musik, och då kommer vi prata om folkmusik. Mm. Men jag vill också nämna att jag fick höra att du var legenden i huset här på i Folkets hus, Fisksätra. Är det någonting vi kan få höra lite om också innan ni kan battla? Jag pratar lite om vad jag gjorde här. Vad jag gjort i huset. Jag jobbar i ett projekt som har gått under Kulturrådet. Vi har kommit nu upp mot slutet av tredje året, och det är ett treårsprojekt. Mm. Och vi jobbar med kultur i Fisksätra och försöker bygga en positiv kultur och utveckla idéer som finns i Fisksätra och talanger som finns här, för det är jättemycket talangrika människor här i Fisksätra. Åh, vad roligt! För mig var det så, jag flyttade hit till Fiskarhöjden borta vid Östervik. Det är liksom väldigt nära Fisksätra, för 15 år sedan ungefär. Och så var jag på kvällspromenad och promenera runt här i Fiskis för att bara göra mig hemmastad. Så. Och så såg jag på anslagstavlan att det fanns en studio i Fisksätra Folkets hus. Och då ringde jag och berättade då att jag är singer-songwriter. Jag skriver min egen musik, jag skriver texter och melodier. Och det är så mycket sånger som kommer till mig, som bara kommer liksom. Så. Så såg jag den här affischen och kände direkt bara, men gud vad häftigt, jag ringer och frågar. Och då kom han fram till legenden? Nej, det gjorde jag inte, utan ja, då kom jag till James. Nej, vad hette han? John. Nej, utan det var han... Johnny. Nej. Johnny. Johnny. Nej, som var producent tidigare, han som byggde studion. Nej, men... vad heter han från USA?
Det han var halvamerikan. Men hans pappa och han byggde den här studion i alla fall. Och vi tackar dig som byggde studion som vi ringde till, vars namn vi inte kommer ihåg. Ja. Men det är vi tacksamma för. Jason heter han. Jason. Tack Jason. Ja, tack Jason, verkligen. För att han tog sig an mig. Och vi började producera en skiva som inte blev klar. Och sen tog Micke då, Mikael över som är producent nu här i Folkets hus och har hjälpt mig jättemycket. Så jag är ofantligt tacksam, så att det kommer komma ett album som har varit, som är producerat här. Här i huset. Ja, men gud vad roligt. Det kommer snart och vi har lagt ut låtar på YouTube också och så, så att det är kul. Jättekul. Det händer saker. Det är väldigt välkommande i det här huset faktiskt, för det är olika verksamheter som är här, men sen också det samarbeten och kollegorna och människor, så jag förstår dig. Ja, det är en härlig känsla. Underbart. Men, och sen när man kommer in i det här med subkultur i sig, för det är ju där vi ska prata om idag. Så du presenterar i alla fall visor och ballader. Och det är ju egentligen inte någon subkultur, utan det är ju mer folkmusiken och lite där jag kommer ifrån. För jag var en reggae-artist förut, så då var det mycket Rastafari och hela den banan, så att säga. Och jag hängde mycket med punkrockar och sådär som tonåring. Så jag var mycket i subkulturkretsar. Så det har ju naturligtvis också färgat mig och mina texter. Så det kan vara fint att veta. Ja. Men så med andra ord, så just subkulturen är punk och rock, det är där som du står för idag i din musik? Nej, utan det var en del av din utveckling. Ja, min utveckling när jag var ung. Sen kom jag tillbaka till det jag kom ifrån. Och det jag kom ifrån, det var egentligen att jag sjöng i kyrkokör när jag var 4 år gammal, upp tills jag var 13 år gammal. Och då fick jag nog. Jag kunde liksom inte sjunga de här psalmerna längre. Tyckte det var uttråkigt. Och sen lånade jag då min systers gitarr. Så jag smög in på hennes rum och tog den. Och gick över på mitt rum. Och började då skriva sånger. Som jag sen uppträdde med hemma vid matbordet. Och pappa var musiker. Han var folkmusiker, pianist och dragspelare. Så han var ju helt överlycklig och bara fortsatt skriva, Laila. Och så gjorde jag det. Och sen till slut började det bli liksom hundratals låtar. Och de här behöver ju liksom på något sätt bindas i en form av något material då. Så då blev det ju kassettband till att börja med. På den tiden var det ju kassettband och sen CD-skivor. Så nu är det ju YouTube och Spotify och andra kanaler, så att det är spännande. Jätteroligt. Och du heter Laila då? Laila heter jag. Och heter det är det man följer. Jag heter Diana. Diana. Ja. Jag tänkte när du säger Spotify och YouTube, så att de som tittar vet vad de ska titta efter. Ja, ja. Och vi kommer också lägga ut någonting på våran Facebook sen. Om dig som du får skicka som sms. Vad kul. Jag kommer tillbaka till dig James. Jag får lära mig så mycket oftast när vi har de här samtalen. Det som du sa nu. Just ballader och visor är ingen subkultur. Mm. Och jag fick höra att du var mästare på subkultur. Jag har doktorerat faktiskt i språk, men det är mycket mer kultur och media. Men jag har varit intresserad av subkultur sedan jag var tonåring. Jag uppväxte i Australien på Villet Mark, på en liten by av 200 människor. Min förälder var hippies och det var mycket musik och konst i huset. Och min syster och jag, hon var 2 år yngre än jag, och vi började intressera oss för punkmusik. Det var Clash, The Smiths, The Cure, under 80-talet. Men mycket senare jag började resa. Jag kom till Europa i 97 första gången. Och jag hade inte så mycket pengar och ingenstans att bo, så jag började spela på gatan. Oh. Didgeridoo och träffat många som gjorde samma sak. Att vara en bra musiker, det tar tid och man måste spela mycket.
mer du spelar, det bättre du blir. Det är inte som, det är inte en bra musik, det är mer som en koppling mellan musikern, den som spelar och den musik. Det är inte som att någon kan säga att det är bra musik och det är inte bra musik. Det är mycket om smak, jag tror. Mm. Så det, alla gillar olika saker. Ja. Men den som håller allting ihop med musik är att det tar tid. Mm. Du måste repetera och spela mycket. Mm. Och man utvecklas ju hela tiden, som du sa. Så, ja. Men det är lite roligt, för där har vi något gemensamt, du och jag. För på 80-talet, då var jag mycket och spelade på gator och torg med min gitarr, precis som Bellman. För jag ville vara som han. Jag ville liksom stå i Gamla stan med min lilla gura och sjunga de här texterna som jag skrev och sådär. Och det var där det började, och sen ställde vi oss utanför stadshuset. Det var en killkompis som kom, som faktiskt hette Mikael, och han hade med sig sin cykel. Och så hade vi då kinapinnar, alltså matpinnar, bestick, olika, ja, olika material från köksredskap. Ja. Så han körde percussion på sin cykel och jag sjöng då och med gitarren, våra, eller mina sånger var det ju då. Och allt det här sattes ju i hjärnan någonstans, och hjärtat, och i kroppen, och i cellerna, och i skelettet liksom. Så någonstans det här, när man kunde börja spela in musiken, det var ju så häftigt och läskigt, för det blir ju för evigt, det blir ju för evigt. Det är någonting att bli arg om hur gator i Stockholm, det finns inte tillräckligt mycket kultur på gatan. Nej. Och det behövs mer gatumusiker, mer kultur på gatan. Mm. Men, spontant, tänker jag. Eller det kan vara ordnat också. Mm. I Berlin, de hade som de gick ut med två musiker och de måste audition för det. Mm. Så då det blir som ett program, ett projekt. Det ska finnas musik också i Paris, det finns musik på metrostation, musik överallt. Men Stockholm inte gjorde det. Nej, men på den tiden, på 80-talet, då hade vi våra givna platser. Mm. Så gatumusikerna tillsammans kom överens om vilka tider den och den stod där. Mm. Så det var inget styrt någonstans ifrån, utan vi samordnade själva för att inte ta någon annans plats. Det är kultur också. Ja, det var fantastiskt. Och det var så underbart när människor stannade, och turister, och folk stannade, och så la de liksom pengar i ens gitarrlåda. Det har jag sett på film faktiskt. Ja. Några filmer. Ja. Och jag tänker ju mest på, lite så som vi har haft de tidigare samtalen. Mm. Då handlade det mest om att man lyfter just den musikstilen man lyssnar på. Eller just den subkultur man brinner för. Mm. Och när man battlar lite mot varandra, då blir det ju nästan som att du ska ju säga att din är ju bättre än hennes. Så vi ska inte vara vänner, ni är jättetrevliga. Men jag börjar känna, ska vi börja kramas också? Ja, hellre det. Förkultur. Hellre det, hippie, säger jag. Hippie, peace and love. Yeah, yeah, we're both hippie, peace and love. Men vad är liknande? För in love and understand. I understand. Men jag kan komma med någon motstånd också. För det, men jag förklarar mer om vad det är att jag representerar här. Det var början av 2000-talet, det kom the internet fans, men det var före streaming. Och jag gillar inte Spotify, jag inte använder Spotify, jag har ingen musik på Spotify. Mm-hmm. För det är inte bra. Det är inte så du är emot Spotify? Jag är emot Spotify. Mm. Och du är för Spotify? Nej, alltså jag har inte lagt, jag har inte lagt ut mig på Spotify än, för jag är rädd. Okej. Okay. Nej, men alltså någonstans, dels det här med att föreviga sin musik, att bli inspelad, det väcker någonstans en rädsla i mig. Mm. För att jag älskar att sjunga live. Jag har uppträtt jättemycket på festivaler och på begravningar och bröllop och dop och liksom för stora audiences. Så, där trivs jag bäst, så att säga.
Så att bli inspelad, det kan också vara ganska ångestfyllt på något sätt. Men inte också lyst, inte för dig, men också lystfyllt. För att det är liksom både och för mig. För att tänk att det här ska förvaras och bibevaras. Liksom kanske 100 eller 200 om nu planeten överlever allt. Liksom forever. Liksom efter vi har lämnat jordelivet. Jag ger bort alla min musik. Och jag har spelat 5 skivor. Oh, och jag wow. lägger dem ut på internet gratis. Oh. För alla att ladda ner. Mm. Och jag får in på SoundCloud and the Free Music Archive. Mm. Archive.org. Jag lägger ut min musik där och jag inte får någon betalt. Nej. Jag är inte i STIM eller, för jag håller inte med den här delen, någon egen musik. Mm. Och mm. jag tror att jag kommer också ut från den pirat rules som tydligt 2000-talet, att alla ska vara tillgängligt för alla. Mm. Och jag fortfarande håller med det. Mm. Men internet har förändrats så jättemycket under de senaste 10 åren, det är inte samma plats längre. Mm. Ja, men jag förstår. Och jag tänkte bara lägga in att det är väldigt kul när ni faktiskt berättar så som ni gör. Mm. För med dagens generation, de ser ju sakerna annorlunda. De känner inte ens till att förr i tiden kanske, det var bara skivor. Vissa vet ju inte, för idag kan även en 14-åring lägga ut sin låt på YouTube, få hits och pengar. Mm. Och reklam på det. Mm. Så är det en kändis i 2 månader, så är det en till och en till. Så det är väldigt kunskapsgivande när ni delar med er, så jag ville... Men samtidigt, jag gör inte det här för pengar heller, ärligt talat. Men någonstans, och det kanske du inte håller med om, men jag skulle tycka att det var jätteroligt om man spelades på radio och liksom, kanske i filmer på tv eller i stora filmer, alltså när det är stora release parties liksom med filmer. Och det är ju en konstart någonstans, och det är ju inte fel att leva på sin musik, tänker jag. Visst, men musiken ska vara fri och den ska vara gratis och den ska vara levande för att bevaras i sin essens liksom. Jag förstår tanken, jag förstår filosofin och känslan. Jag håller med till 100%. Men en annan del av mig är samtidigt att nej, men jag är också en artist liksom. Och jag sitter i timmar och övar hemma. Jag går på liksom sånglektioner. Ja, men hur tänker du där? Jag håller lite med den här, det är konst eller någonting att du får uppmärksamhet på. Mm. Jag tror konst är en resa i sig själv. Mm. Men det har ingenting att göra med publik. Men det är ju en resa också. Att framföra inför publik är ju också en resa, tänker jag. Så en samklang. Det är en resa för dig själv. Förmedlar du någonting till publiken? För de delar ju med sig av ditt inre, tänker jag. Eller de får ta del. Jag gör det på min egen villkor. För den musik som jag skapar och den som jag representerar här. Om du lyssnar till band som Pelt eller Viber Cathedral Orchestra, det finns massor, Black Forest, Black Sea, Sun City Girls, alla de typer av musik som många aldrig hört om. Mm. Men deras musik är konstigt. Mm. Konstigt musik. Det får inte for time. Det finns ingen som 3 minuters låt eller 4 minuters låt. Det kan vara en hel CD inlåt och grejer som där. Det är också en annan grej som jag och de som jag spelar med. Jag har kollektiv i Australien, vi har skapat en skivbolag och vi kommunicerar med andra som har små skivbolag. Mm. Och det är problemet att behålla sig till 4 minuter för en låt. Mm. Varför kan en låt gå 4 timmar? Ja, eller hur? 6 timmar? Ja. Jo. Och det är vad vi gjorde. Vi försöker, det är mer ritualistisk musik. Mm. Det är inte musik som du spelar på radio, det är mer som att dra folk in, att göra en ritual av musiken. De har en upplevelse med sig själv. Och kanske med higher tanke också. Det är någon annan grej att spela in musik, inte bara att lyssna och förstå som ord och någonting. Det är mer som en känsla. Och det jag tänker på här nu när du berättar det här, för jag har ju hållit på med yoga hela mitt liv, uppväxt och född i Indien. Mamma var konstnär, pappa musiker. Och på de här yoga ashrams eller yogacenterna i Indien där jag är född och uppväxt, där har man en tradition som kallas bhajans. And you've heard about it, right?
And that's more ceremonial music, you know, so it's like really, you know, it's a ritual too. It's like a ceremony and you enter like a state of being of meditation in your music while you're repeating words and so on. And this I've been taking into my music as well. So my songs are not 4 minutes. They might be 7 minutes. They might be 10 minutes. So det är ganska intressant det här när du berättar om det här som en ritual. Att musik påverkar ju människor djupare än vad vi kan tänka oss. Ja, och vårt medvetande, absolut. Jag. Om vi går tillbaka till just de förra onsdagarna när vi har haft de här samtalen. Jag tror oavsett subkultur så du har ju rätt att det är både för det inre. Men sen vet jag också att de som har blivit framgångsrika kanske är lite kommersiella. Men också, de måste ju leva på sin musik. Mm. För de lägger ju alla timmar, minuter man andas, sover musiken, texter. Annars blir det svårt att betala hyran. Det är väldigt svårt att leva från musiken idag. Mm. Det är väldigt svårt att leva från musik. Om du är musiker, du kan spela som session musik, du kan göra konsert, det finns pengar där. Men att släppa skivor, det är inte så mycket pengar där. Ja, vi fick höra. Ja, fast samtidigt, om du har en konsert till exempel, så kan du alltid ha ett litet bord bredvid och du kan trycka upp lite miljövänliga ekoskivor. Du använder din konstnärliga förmåga och gör snygga CD-covers med vackra bilder. Och du skapar ett paket liksom av din, vad ska man säga? Av ditt skapande. Jag tror. Även det är vackert. Du kan signera. Det finns du gör allt för att sälja. Men publiken. Nej, det handlar inte om det. För mig är det inte så. Men om du ska skapa pengar, om du ska leva från musiken, du behöver sälja musiken på något sätt. Jo, men det är ju inte fel att sälja en CD-skiva, tänker jag. Nej, jag säger det fel. Jag säger det svårt. Mm. Eller kanske inte. Alltså jag vill gärna påstå, om jag får lägga mig i den här diskussionen. Det beror ju på vilken generation vi pratar om. Mm. Det är verkligen på det sättet. För vi hade, jag tror det var hiphop då. Folk får verkligen mycket pengar via Spotify. Mm-hmm. Utan att de har kända ens en gång. Jaha, det visste jag. På varje stream så får man en viss peng, fick vi höra. Och sen YouTube, samma där. Det är många folk. Jag vet att vi hade ZE här förra året och vi har haft Blizzy här också. Och jag pratade med dem om vad de gjorde när de var här. Och de tjänar pengar. De är superstars. De har kommit upp till ett nivå, de får mycket uppmärksamhet och många följer dem. För varje ZE det finns 300 som bara jobbar och gör hiphop under helgen också. Mm. Men samtidigt så... Jag tror också, jag tycker det är viktigt att inspirera människor. Och även om vi är olika. Så är det viktigt att inspirera på nya spår och tänk och så. Mm. Det är väldigt viktigt det du säger. Om man känner att man vill göra musik och man vill lämna ut den, det är till folket. Den du jobbar med dig själv och delar med dig. Mm. Om man ska marknadsföra med bilder och allt, det är jättebra. Men sen tänker jag också på våra lyssnare. Vissa är nog unga, för vi har haft publik där de är väldigt unga. De känner ju till YouTube och Spotify. Och även om de inte kanske satt eller de här jättestora, då kanske de får 500 kronor för just sin Spotify, säger vi. Det är bara ett exempel nu. Det är jättemycket pengar. Men musik handlar ju inte om pengar. Jag menar, är man en person som verkligen har lagt in hela sin själ och sitt liv i musikskapande, så är det inte pengar det handlar om. Precis. Utan man skapar ju musik för att det finns ett starkt behov inifrån ens hjärta och ens själ att dela med sig av någonting, av en själv. Och det är ju liksom, det är det som är drivet. Det finns många
en mening till vår musik som du får tillbaka. Jag har rest 4 år när jag kom till Europa, också i Asien, i Indien. Mm. Och det var musik som var ett sätt att ta kontakt med människor. Eller hur? Jag har spelat musik i olika länder och gjort festivaler. Men det, du behöver inte prata språket. Nej, du kan spela musik. Ja, och folk är intresserade. Och det, jag har fått så mycket från musik som jag inte hänger. Det är inte om pengar. Ja, det är lycka, glädje. Det är också psykologisk hälsa. Du förstår vem du är. Och det, jag tror att de unga som sitter i deras rum och gör beats och grejer. De ska inte tänka bara om att jag kan tjäna pengar från YouTube. De ska tänka att vad jag gör har det vad det är. Och det också hjälper mig och jag ska ha massor av upplevelser. Och den, som, tillbaka till den subkultur som jag är en del av, även om det har gått över nu. För det är jättemånga som streamar. Men det är kopplat väldigt nära till internet. Och det var folk som träffat varandra. Och det var ett program som hette Soulseek. Det var ett nedladdningsprogram för musik, men det var alternativ musik. Och de som använde det, och det var andra sätt också, The Free Music Archive, archive.org, det var några skivbolag som folk startade. Och det då folk började förstå att det finns fler som gillade den typen av musik. Och genom internet det blir det som ett nätverk runt världen som folk kan, precis som vi sa. Ja, it's a connection. Du brinner din egen CD som folk även inte spelar. De unga nu, de spelar. Dela med musik. Vi är även bitet musik med varandra. Någon släppte skivor, jag hade en skivor. Vi postmailade det till varandra. Det kostar ingenting, men vi delar. Jag har en stor samling hemma och så. Ja, visst är det härligt, för det där kom jag upp på Kuba. Jag var där i, ja, jag var på Kuba i 6 månader och dansade på Teatro Nacional. Jag är dansare också. Så på många av mina musikvideos så framträder jag till min musik med rörelse. Men då kanske du kan uppträda för oss på avslutningen. Ja, det kan vi göra, men då får jag dansa till dig då i sådana fall. Ni battlar. Ja. Så jag tror inte. Nej, men det jag ville berätta om Kuba där, det var att det var väldigt skönt att träffa de unga människorna. För när de hade producerat musik, de hade alltid i bakfickan en hel bibba med CD-skivor. Och så kom de fram, för de visste ju att vi kommer från Europa liksom. Det var ju ett sätt att komma ut med musiken utanför Kuba. Och så gav de då en CD-skiva och sa, this is me, if you want to contact me, this is my address. För de hade ju inte ens e-mail på Kuba. Det var ju förbjudet med e-mails på den tiden. Jag skulle vilja fråga publiken, har ni några frågor? Inte så far. Okej, okay. Och då har jag en annan fråga. Vad tyckte du om ämnet det här med YouTube, Spotify, allmänt? Jag tänker att det är jättebra att musik är så tillgängligt just nu. Som James sa, det är lätt att upptäcka och komma i kontakt med människor med samma musikintresse och samma musiksmak. Och jag känner också att man ska inte sikta på att försöka tjäna pengar på sin musik, utan det är ju någonting, låt oss säga att det är ju någonting man ska göra för att man brinner för att uttrycka sig via musiken. Sen om det blir så att man tjäna pengar på musik, då är det i så fall en biprodukt av att man har gjort någonting bra och inte för att man, jag vet inte, gjort någon sorts kommers av sig själv. Att det är mer som en cred. Att man får en cred för det man har gjort, en uppskattning. Tycker du att musiken idag är förmedling av en själv eller det finns något budskap i det? Det går ju på vart man tittar. Från någon av de subkulturer du har varit med om. Vi har haft hiphop, vi har haft punk. Det var ju med förra onsdag med både rock och synth. Sen hade vi afrobeat också. Om du utgår från dem, och nu har vi ballader och vi, så det är inget subkultur. Hör vi dig? Jag tror nästan vi får ta det som pop.
lite popradiomusik där. Och så har vi hans subkultur också, psykedeliskt folkmusik. Jag tycker att man får titta på var den här kommer ifrån. Punken är ju väldigt antikommersiell och det är ju poängen med punk. Skulle punken bli då kommersiell så är det inte längre punk. Det är bara någonting som låter som punk fast det är inte punk. Det är samma med hiphop. Hiphop kommer ju från alltså, gatukultur. Precis, från början. Det kan man säga. Men nu har det ju blivit väldigt kommersiellt. Men det finns ju också... Jag kan säga att subkulturen förgrenar sig och det blir någonting annat av det. Mm. Hiphop är väldigt politiskt också. Om du lyssnar till Tupac eller de... De hade väldigt starka idéer om politiken. Mm. De pratade om rättigheter och rättvisor. Men ni då? För jag tänker också med era band. Ni har ju ett band väl som ses och spelar? Jag spelar i några band, men vi är med som ett... vi pratar mer om... Men det är omaterialistiskt liv och det kanske nära surrealistiska idéer. Livet är mer än att ha ett bekvämt hem och en bil och en bra jobb. Det är mer i livet om det. Och det är inte religiöst, det är mer som att bara du är en människa. Därför du har ett jättestor kreativitet och jättemycket i sig som du kan använda. Mm-hmm. Det håller mycket med. Det är din filosofi som jag kommer ifrån, jag tror. Mm. Men när du säger punk inte slutat, det blir andra grejer också som är på väg att punk. Mm. Men den DIY-idéer och det är också mot systemet och mot makten och grejer som där, det finns i olika typer av musik. Och där tänker jag, när ni spelar, jag har ju sett era live så att säga, att... Du verkar som ett fan. Ja, absolut. Och vi ska ju egentligen debata här nu. Ja, du ger en extra kärlek. Nej, men jag blev, ja verkligen, absolut, all kärlek till er och till dig. Nej, men för vad jag kände först när jag kom in i rummet, det var ju, och vad jag såg var att vissa gick ut. De klarade inte av. Mm. Det bara var too far out. Jag har varit men sen, parkerad fysiskt 2 gånger. Oh my god, på gatan. Oh my god. Men sen kom det andra som blev attraherade och de stannade nära musikerna och du spelade didgeridoo och du rörde din didge till människor och man kunde liksom känna att när du rörde didgen till ens kropp så var det som att man blev helad och läkt liksom och alla cellerna i kroppen började vibrera och det hände något ceremoniellt för vi är så Ja, men alla är känsliga. Alla människor är känsliga. Det är bara att börja känna. Nu började det tänker jag så här, du var en känslig person. Ja. Då säger du nej, det är jag inte. Jo, nej, men jag är känslig faktiskt. Så han har, men jag har också haft väldigt negativ reaktion. Och den typ av musik är kopplat. Jag ser transmusik och jag är väldigt inspirerad av sufi-musik och drone-musik. Det är bara toner som går och det finns ingen som systemet delar upp musiken, det är bara en helhet. Mm. Alltså suggestion, det är en form av suggestion. Jag har en fråga här. Jag skulle vilja få, eller inte bara jag och publiken och även våra gäster, kan vi få uppleva det hon pratar om? Om du googlar på din telefon, om du googlar didgeridoo stuff. Jag tänkte om du ska få komma hit igen på våran avslutning. Så kan vi få ett uppträdande. Och så kan vi lägga ut det på våran Facebook. Mm. Och man kan ladda ner musiken som jag gjorde. Om du googlar poet with tools. Perfekt. Då kan vi få lägga ut lite sånt så man får känna den här känslan du beskrev. Ja, det är en energi. All musik, alla toner är vibrationer. Och de här, alltså våran planet som vi lever på, den har en sång. Och den låter så här. Låter vår planet hela tiden. Varenda planet ute i universum har sin egen sång som den sjunger.
Astronauter som är intresserade av ljud och energi, de har alltså skickats ut i universum för att med väldigt hög och fin digitala instrument fånga upp de här vibrationerna som har gjorts om till ljud. Jag har hört alla planeter sjunga, det finns en skiva. Alltså det är så vackert. Och finns det på YouTube? Det finns säkert om ni googlar på det. Vi kan oss länken, ja, så lägger vi ut det också. Det är så himla kul med det här samtalet. Och det jag vill säga är... Vänta. Det är så himla kul med det här panelsamtal för att man får lära sig så mycket nytt. Man får en inblick i alla olika subkulturer och användbara passioner i sig på det som driver människor. Så tack för det. Det jag bara ville säga är att all musik är energi. Även du, din kropp sjunger utan att du ljuder med din mun. Kan du tänka dig? Så att om vi börjar tänka energi, ljud är energi. Det betyder att det här bordet har en vibration. Den här som någon har skapat för hand, det här materialet har sin egen ljudvibration. Och allting lyssnar. Alltså allt du lyssnar, all materia runt omkring oss själva transformeras av ljud. Alltså det är så spännande, det är så intressant med ljud som medium. Vi kan nå in till människors själar, till deras DNA alltså. Jag tänker genom ljud. Så. Det är väldigt inspirerande när du pratar energier. Och sen hoppas jag att de som tittar också tänker på när just de förmedlar sina konst eller talanger. Det är verkligen det man ger ut. Din energi. Varför? Och vi har en fråga från publiken. Jaha. Jag såg handen. Ljud kan ju inte färdas i vakuum. Rymden i ett vakuum. Det var bara en... Och vad säger du där? Men kan inte vakuumet bibehålla ljudet från planeten då? Jag vet inte hur de har gjort det här. Men de ljuden du pratar om, det är en frekvens som har skapat som korresponder. Det är inte ljudet som de kommer med, men de har en ton som de har skapat själv att de ser in. Ja, ja, alltså it's like a translation, or like a transmission, of course, Det är så mycket, den högtid av folkmusik för kanske 60-talet, även i Sverige, jag vet inte så mycket om svensk musik, men det var Bob Dylan och Donovan och de stora. Men nu... Världen har förändrat jättemycket och vi har kris runt oss med klimatet, ekonomi och ombyggning av en globaliserad värld för orättvist hända. Och vad tycker du är rollen för folkmusik i ett nytt värld som kommer nu? Du menar att just det blir Det kommer komma en ny... Alltså, blowing in the wind och allting. Vi ska bara love each other. Men det är ett stort problem i världen. Jo, också. Men det är också en ny tidsålder som kommer nu. Alltså vi håller på att träda in i en helt ny tid som man i årtusenden har talat om. Som kallas The Golden Age. Even the Native American Indian people have talked about this transition of the planet of consciousness. Och den här musiken, men det jag försöker säga är att genom den här krisen så kommer vi också in i någonting nytt som är väldigt positivt. Då att vi kanske får en ny subkultur? Men att vi får en ny tid och det kommer komma massor med nya bebisar som har med sig gåvor till den här nya världen. Så att det är också väldigt mycket positivt som sker. Det händer, jag lovar. En skillnad mellan som folkmusik och vad jag gjorde är mitt emellan punk. Punk hände mellan de två. Punk var som ett förändring. Det var. Like a revolution. Ja, det var. Men det var väldigt aggressivt på många sätt. Det var inte kallig, det var inte snäll. Det var, vi har ett problem och vi måste göra något om det. Och det är vad jag gillar, att aktivera människor och inte tro att det ska vara okej. Det inte ska vara okej. Nej, absolut inte. Men det ena behöver inte förtala andra. Det är inte så. Det
Ja, men everything maybe becomes all right. Maybe everything will become incredible on this planet. I mean, if we don't have a wish, if we don't have a longing, if we don't have a vision for something better, en önska eller åtminstone drömmen. Ja. Så. Eller översätter ja, det alltså. Eller om vi inte har en tro om att saker och ting kan bli bra, hur ska vi kunna styra skutan mot bättre tider? Vi är ju ansvariga genom våra tankar, genom våra känslor, genom våra ord. Och de här orden som vi kan sjunga i våra sånger kan också skänka tröst, stillhet, fred. Och läker. Ja, de läker. För om alla människor på jorden ska gå runt och bara krossa liksom, och det bara det här. Vänta. Den världen, det behövs också. Revolution behövs. Vad tänker du där? Nu är det bara länge på riktigt. Den delen som jag fokuserar mest på att inte krossa. När jag var yngre jag var mer intresserad av konflikt, men nu jag tycker att det är mer om att bygga upp solidaritet och nätverk. Mm. Och det är inte att prata om kärlek, det är att vi måste organisera människor. Folk måste förstå vad de kan göra, vad de är möjligt. De måste aktivera. Och den, att bara ha en idé inuti mig, det finns en gudomlighet, det är inte tillräckligt. Ja, fast jag pratar inte om gudomlighet, utan jag pratar om att vi har något gott i oss, människor har något. Även om du bara känner att du har gott, det är inte tillräckligt. Det är inte dåligt, men det är inte tillräckligt ensam. Att vi bara känner oss att vi är okej. För vi har en koppling till kärnan. Tycker du att det finns något band idag som förmedlar det du uttrycker? Jag lyssnar mycket till ett band som finns inte längre, tyvärr. De heter Lungfish. De är som post-punk. Men det finns många. Det finns många band som har en filosofi som pratar om den här grejen, en idé. Men det är också att jag ser kultur, att det är många som vill dra sig in sig själv, eller det, you know, du kan hitta allt som, även i den mer punky variety av musik, det finns människor som tror att det, du är en individuell, det är viktigt att förstå det. Jag är lite emot individualism, jag tycker att vi måste bygga mer, genom, som jag pratar om, ritualer och grejer, det måste vara en koppling mellan människor. Det kan vara i konst också, att vi har ett koppling med varandra. Och skapa tillsammans. Mm. Ja, det är viktigt. Det är klart det är viktigt. Men jag kan tänka också att till exempel för mig som är yogalärare, jag mediterar varje dag och gör andningsövningar. Jag går in liksom i kärnan av mitt inre och i min själ. Genom det så kan jag skapa tillsammans med andra i communities, absolut. Men jag är en person som är lite lonely wolf, en ensam varg, där jag liksom drar mig tillbaka i min lilla grotta och bara föder fram nya idéer, tankar, musik, ljud. Det händer saker. Det är helt fantastiskt. Så, ju mer olika vi är, desto finare och bättre värld får vi. Ja, mångfald. Och det är så bra med kunskap, för när du förmedlar det du gör, då lär vi dels de yngre generationer, för vi har haft en publik som var ung här en gång när vi hade Afrobeat. Och jag tror att de tittar och följer just vad vi pratar om och hur det här fortsätter. Mm. Och så tycker jag också om vad du får med det här med togetherness. Mm. Så att jag vill bara lyfta, ju mer olika vi är, vi kommer från olika länder, vi tänker olika och det är inget dåligt, men det är bara en bra sak. Och vi lär oss om varandra. Jag tänker att både och behövs, att det ena behöver inte ta bort det andra. Vi har inget val, det måste vara så, vi måste vara olika. Ja. Dels det därför vi har olika subkulturer, om vi går tillbaka till ämnet. Det finns många kopplingar också. När jag kom från Australien med min instrument, och didgeridoo är väldigt gammalt, det är nytt. Det är inte, jag är inte aboriginer, det är inte min grej, jag är inte av den kulturen. Men jag har väldigt mycket respekt och jag har haft kontakt med dem och jag har försökt att lära mig lite om hur
världen är som människa. Och när jag kom till Europa och spelade, började spela på festivaler, det var väldigt svårt att spela med europeiska musiker. Mm-hmm. För tuningssystem, hur de tonar musik och scale. Ja. Mm. Men med afrikanerna, det funkar jättebra. Ah. Det är väldigt spontant, det är inte följt, instrumentet inte tunat precis, tonat precis till den band som finns. Och det är väldigt improviserande, väldigt spontaneous. Och det passar. Och folkmusik också har det. Jag vet att gamla folkmusik är mer open tuning och grejer som där. Så det är mer adaptiv över kulturgränser. Och den tid under 1700-1800-talet i Europa, det var väldigt stark känsla för nationalism. Och vi kommer från Sonland och de kommer från Sonland. Men före 1600-1500-talet, det var inte så stark känsla för nationalitet. Och det speglas mycket i musik. Och kanske det kommer igen nu med världen och ungdomar och internet och kulturövergränserna. Ja, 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 men absolut. Och allt det är ju nu, nu är vi ju i den här tiden som the Native American Indian people in the United States, alltså indianerna, de sa ju det, det kommer komma en tid när alla färger smälter samman. Den vita stammen, den röda stammen, den svarta stammen och den gula stammen. Och när de är smälta, då kommer det bli fred på jorden. Och det... Det är väl, det är väl det vi är på väg till, antar jag. Jag vill bara gå tillbaka. Jag vet att det kommer bli fred. Jag vet att det kommer bli fantastiskt på den här planeten. Jag är helt övertygad. När jag sitter här som moderator, det är meningen att jag håller med dig. Och sen går jag till dig. Jag är bara in between. Men om vi går tillbaka till ballader och visor just nu. Tycker du att det föreställer just det ämnet eller det förmedlar just hopp och kärlek och fred på ljuden, just den musikstycket? Alltså jag sjunger ju både om sorg, jag sjunger också om vrede. Man hör inte det, jag skriker inte ut min vrede och jag står inte och skakar och bara liksom det. Det är inte det jag gör, utan jag sjunger mer här inifrån min känsla och sen samlar jag tonerna till en smal ton och via det här så kommer det förhoppningsvis fram en känsla i min desperation eller i min sorg eller i min kärlek eller i mitt hopp. Eller i min kontakt med, för jag tänkte jag skulle sjunga en visa som heter You Are An Angel. Och då kan man ju tro att ja, men hon måste ju vara religiös. Men, bara för att hon sjunger om änglar. Eller det är en tro. Men för mig så är liksom änglar är verkliga i min värld. Jag har sett änglar. Jag har känt deras närvaro. De hjälper mig jättemycket i det här fysiska livet. För mig är liksom den astrala världen, den andliga världen och den fysiologiska, fysiska världen. Det genomsyrar varandra på något vis. Så många av mina sånger är och kan upplevas som väldigt andliga. Men för mig är det en realitet. Men om man tänker på andra artister. Ja. Andra artister som sjunger ballader och visor, förmedlar de samma sak? Alla har olika budskap. Jag har en fråga, Janis Joplin. Yeah. Hon var otroligt bra. Fantastisk. Också ballader på något sätt, men hon skrek också. Hon hade jättemycket märkt i rösten. Det var väldigt intensivt röster. Och det är också när jag sjunger ibland så kan det bli den här intensiteten. Men det är sällan som jag släpper ut tonen totalt. Och jag har märkt ibland att när jag håller tonen så kan en del människor som är ljudkänsliga, de kan blocka öronen, det blir för högt va. Och det är också för jag har ju sjungit opera, jag har ju jobbat med toner, ceremoniell musik, shamanistisk musik, jobbat med jordtoner, alltså jobbat med min röst väldigt mycket i olika genrer och Laila. Så det är lite intressant med just ljudet. Ja, och Laila, när man tänker
För jag tänker också så här, när vi pratar om folk som sjunger kanske samma musik som dig. Om vi men det tänker, är ju inte det. Det blir ballader tänker jag. Jag tänker på de som tittar och lyssnar också på oss. Alla artister är ju speciella, alla är olika. Och i och med att man får medla och texterna, lyrics och hela den saken. Men man har ju alltid en genre. Kallas det genre? En genre. Så man tänker ballader och visor. Ballader, det första som slog mig var, är det typ Ariana Grande, Mariah Carey? Är det ungefär sådana artister? Eller Bellman, of course. Som tar med sig sin lilla gitarr. Men är Bellman visor eller ballader, eller är det både och? Han är ju våran ballad, alltså början av balladsången. Han var ju den som på medeltiden helt enkelt. Han sjöng ju ballader. Och han hade en gitarr. Och han sjöng. Så med ballader så ska man ha en gitarr och så sjunger man. Ja, är ballader. Ofta är det så, men det behöver inte vara så. En balladsångare kan också sjunga a cappella, det vill säga bara sjunga med sin röst och kanske jobba med toner genom att klappa på kroppen. Och visor, hur är det med visor? Vistraditionen där är ju lite efter, alltså den vistraditionen kommer ju också ifrån folket. Man kan tänka sig mödrarna som sitter vid elden och lagar mat samtidigt som de ammar sitt barn. Och så sjunger en kvinna. Och så kommer någon och börjar spela på kastrullen. Och sen så växer det fram plötsligt en visa. Som handlar om livet. Hon sjunger kanske om sin sorg, att hon tappade sitt barn i födsel. Och någon annan börjar sjunga med. Och sen så blir det runt elden att man samlas. Och alla gör det tillsammans. Ja, det blir liksom en visa som skapas. Men finns sån musik nu också? Ja, absolut. Jag sjöng för mitt barn. Jag sjöng mer än vad jag sa. Så när jag sjunger för mina barn också? Ja. Det är visor. Ja, så i stort sett om man tänker Imse, Imse, Spindel, Baba, Vita namn, det är visor. Det kan man säga är en liten visa, ja. Ja. Och sen balladerna. Om man tänker... En ballad är med, men om du vill fylla i där med ballad, skillnad mellan ballad och visa. Anledningen till varför jag gör så här, det är för att dels de som tittar och lyssnar. För de som inte förstår vad det är. Ballader är ju mera instrument och det är liksom mera berättande. Det ballader också har berättar en historia mera. En visa kan mer vara liksom stjärnan tindrar och så liksom så blir det en visa kring det, medan en ballad är mer en berättelse om Pelle som var i skogen och han vandrade till havet. Och vi har alltid fått för mig ballader i Sanna Nilsen och sån här I will always love you. Ja, du pratar om känns, du pratar om Bellman. Det är min första. Det kan vara att jag träffade dig, jag älskar dig. Ursäkta. Det är min första upplevelse med svensk kultur i Sverige. Även om han är holländsk, Cornelius Fraser. Och hans låter. Ja, Cornelius. Han sjunger många ballader. Ja, visst. De har berättelser. Men han också gjorde Bellman. Gjorde om Bellman kanske till ett nytt... koncept eller en ny tradition. Ja. Om man går tillbaka till det också. Finns det några artister, inte moderna, nu låter det fel. Finns det några artister vi skulle kunna googla upp på YouTube som presenterar just folkmusiken? Jag måste läsa så jag inte uttalar fel. Psykedelisk folkmusik. Ja, det finns många. Men det är ofta väldigt okända. Men jag kan säga att en grupp från Amerika, de kommer från Washington State, jag tror. De heter Sun City Girls. The Sun City Girls. Och de gjorde en skivbolag heter Sublime Frequencies. Och de reste runt
och inspelat musik från hela världen. Och de gjorde det också, de spelade typ musik. Mm. Folk kallar det för fake ethnographic musik, som har skapat folk som bor i New York och grejer sådär. Men de tar instrument från Afrika, från Asien, och de ska, lär sig att spela dem och spela dem på nytt sätt också. Okej, innovativt sätt att förmedla. Det finns en tidslinje kanske som går tillbaka till 60-talet och The Grateful Dead och de tidens band. De lyssnade jag. The Incredible String Band från 60-talet, de var från Skottland. De hade en skiva hette The Hangman's Beautiful Daughter. Mm. De gjorde som folk, ethnofolk, akustisk musik, men på konstigt sätt. Och det kom ut från de banden jättemycket under 70-talet också. Mm. Och över hela världen. Det finns en kille i Japan som heter Magical Power Marco. Han bara inspelat musik själv hemma och inte släppt någonting till 80-talet. Mm. Då han var upptäckt och hans musik var otroligt fantastisk. Men han är en väldigt mystisk figur som har gjort 50-60 skivor, men han har aldrig varit känd. Det börjar komma mer och mer. Okay. The Sunburned Hand of Man, Viber Cathedral Orchestra. Ja, de lyssnade jag också på. Vad roligt. Det är lite... Men de var 90-talet, efter 2000 de började spela. Mm. Och det var härliga tider på 80-talet, herregud. Va? Ja. Oj, oj, oj. Vad hände då? Ja, det hände mycket. Det var mycket som hände. Det berodde ju på vilka man umgicks med, såklart. Alltså slutet på 70-talet, början på 80-talet, 80-tal där, mitten av 80-talet. Det var fantastiska grejer som hände här i Stockholm. Vi hade technoboomen i mitten av 80-talet med Love Parade i Berlin till exempel. Vi hade mycket musik- och dansklubbar på där Fryshuset är idag. Där var det ju en stor danshall där alla bara kom och ravade i timmar och timmar, och vi hade en stor buss, alla samlades i bussen, åkte iväg ner till Göteborg, och så var det en stor, stor fest där alla bara spelade live för varandra. Vi sjöng, vi dansade för varandra, det var inga ljudupptagningar, inga fotografier, inga filmer, ingenting. Och vi var som en tribe, vi var som ett gäng liksom. Jag tänker alla på... Alla höll ihop, det var fantastiskt tid. Just det du säger, så tänkte jag på det du sa, att det är faktiskt mindre street artist i Stockholm än i världen över. Ja, det är mindre. Det är kanske någonting ni kan utveckla. Jag spelar på gatan. Let's do it. Men jag har också mycket ändrat i år, jag blir gammal också. Så jag... Du är inte gammal, du är jag var 25. Jag var 25, 28, 30 år. Jag satt länge på gatan. Inte kärleksfull, du ska vara arg. Ja, men jag kan det är bara battling. Vara kärleksfull. Nej, jag kan vara arg. Jag spelade mycket på gatan när jag var ung. Men nu jag kan inte sitta många timmar på gatan. Jag har inte men det är då du ska varva ner. Jag tycker... Eller varva folk menar jag, inte varva ner. Varva folk. Jag tycker kulturnämnden skulle kolla på det. Och det är ett sätt att göra gatan mer levande och har... mer kanske varma och välkomna gator i Stockholm, i Nacka också. Det kan vara mer gatukultur. Ja, vi får se. Mm. Till sommar kanske jag går ut en sväng. Jag tänker på er båda två. Brukar du också göra det? Jag spelade på gator och torg, särskilt i Gamla stan då, eftersom Bellman var ju min idol. Så jag ville ju stå där han och stod. Är. Där han, ja visst, fortfarande är. Så att jag stod på det stället som han stod på och sjöng. I timmar. Det var fantastiskt. Och så sålde jag smycken som jag gjorde, handgjorda smycken. Och så hade jag gjort en låda i trä som jag hade uppsatt och sålde handgjorda smycken och sjöng för folket. Och det var liksom, det var en dag i veckan och det här gjorde jag, det var mitt liv. Och sen åkte jag runt i Italien, till Grekland och träffade andra communities med hippies då, framförallt hippies som sålde smycken på gator och torg och som också uppträdde och sjöng. Och ibland sjöng vi tillsammans och uppträdde och vi sov mycket utomhus, på, uppe på tak. Och, ja, men det var en fantastisk tid. Det var en hippietid. Ja, men nu är ju vi lite äldre, både, eller hur? Du, alltså, vi börjar komma upp i åldrarna. Jag var mer punkare. Ja, du var mer punkare. Och jag har en fråga här. Jag har en fråga innan du fortsätter. Så beger jag mig ut kanske.
Det tycker jag att du ska göra. Kanske vi kan göra något tillsammans. Jag tycker det är pinsamt att gå ut själv nu. Jag är inte lika modig som jag var när jag var ung. Du bara sa till mig nu att du är alltid ung. Så ja. du kan inte säga att det blir annorlunda för dig nu än du var när du var ung. Ja, fast det är, jag tror att man blir mer bekväm när man blir äldre, alltså på något sätt. Ja, jag bara har mer att göra. Jag har inte så mycket tid. Som jag hade när jag var. Men jag har tid. Jag har tid, men jag är lite rädd för att ställa mig där ute. Ni har väldigt mycket att prata om, ni två. Ja, det har vi. Ja, det har vi. Ja. Men jag har en lite halvjobbig fråga. Känns det som ballader och visor håller på att dö ut? Nej. Vi har visfestivaler, vi har balladfestivaler, det är stora festivaler. Jag har aldrig framträtt där, jag har aldrig uppträtt där ännu. För att, som Micke säger, som är min producent nu här på Folkets Hus, han säger, Laila, dina sånger är liksom 7, 8, 9, 10, 11 minuter långa. Det är väldigt långt. Men sån är jag. Take it or leave it. Alltså, jag kan inte hålla mig inom en box att så här ska det vara. Utan jag gör det, jag skapar det som kommer genom mig. Och det, jag är bara ett medium för det som kommer genom mig. I dig som du vill förmedla. Ja, det är inte jag som sitter och skriver. Jag tänker inte ens. När jag gör min musik. Utan men finns det flera som jobbar som du gör? Ja, gud ja. Och, för jag tänkte mycket, jag blev väldigt inspirerad av punk. När de var här. Det var Emma och en annan kille som pratade hiphop. Och när hon pratade om punken och historien, man kände faktiskt inte till att de finns idag. Vart går man och kollar på ett punkband? Nej, de finns kvar. Ja, men därav ställer jag frågan. Jag glädjer att säga att min son är en punk. Det var kul! Han har en punkattityd. Oh my god, that's nice. Men det är Café 44 i Café 44 finns kvar. 44 finns kvar. De har punkband och det finns ändå ställe säkert. Och jag kände för en gång nästan, det är sån musikstilar eller subkulturer som man behöver synliggöra mer. Kanske inte, för någonstans det här att de finns lite i det dolda, att de har sina egna klubbar där folk som är genuint intresserade kommer, det skapar en dynamik, det skapar en spänning, det skapar något genuint på vis, tänker jag. Skulle man börja exploatera och sen ska alla ut och styla och synas och finnas. För ser man en punkare idag, man blir ju bara, i alla fall jag blir bara, du vet, jag blir lycklig och jag går fram och bara, åh tack för att ni finns fortfarande liksom. Och de bara nickar, så det är sant, sån är jag. Jag älskar människor som visar och som vågar visa och vågar leva fullt ut. Jag tror inte så illa är det inte. Va? Att man ser dem aldrig. Det är sällan. Väldigt sällan. Men när de kommer, då är de som vackra fåglar. De är bara som, oh my god, it's beautiful. Jag hoppar över nästa tunnelbana. Jag stannar, jag tittar, jag känner. Men så du upplever just visor och ballader, det fortsätter. Det är inget hot att det blir borta. Oh my god, det kommer finnas forever. Det är en sån... Vad tycker du? Jag tycker det finns form och det finns kontinuitet också. Det kan vara den form som finns. Men jag vet att det finns många som är på 40-talisterna som var 20 år ålder när de var 60-talet. Och det, allt lovade av det 60-talet och Bob Dylan och allt, det blir ingenting av det. Det förändrar kanske världen personligt för individer, men de inte räddat världen. Det är problem. Ja, fast det där håller inte jag med om. För grejen är, tänk dig Bob Dylan, hur mycket han gav oss hopp. Under den tiden, när vi lyssnar på hans skivor och vi gråter när vi lyssnar på honom, vi känner. Han är jättebra musiker. Ja, och jag tänker att... Idéer bakom det, den är en roll som en roll som punk också. Jo. Punk, det första vågen av punk gick inte så långt, det var väldigt kort. Jo. Och då folk såg att det var möjlighet att tjäna pengar. Och det blev som ett problem.
Du menar att man tappar fokus när man glömmer bort varför man gör det man gör? Men jag tror aldrig Bob Dylan glömde eller tappade bort det han gjorde. Nej, det inte. Han sa inte att han var en talsman för en generation heller. Han ville inte förklara vad låtarna betyder. Nej, utan man fick tolka. Han bara gjorde vad han gjorde, det var hans konst. Och det är inte Bob Dylans problem, det är mer som vad han blev en symbol till. Och när han fast inte för alla. Publik, har du frågor? Har ni frågor? Jag tänker någonstans så här att det hopp han gav oss, den konst han fick oss att skapa, det han införlivade oss, vi var ju en hel tribe, vi var ju flera tusen människor. Vi hade ju festivaler i Stockholm, hela Hagaparken var fylld med människor. Vi lyssnade alla på Bob Dylan och på de banden. Och det var ju som, vi var ju så många. Tänk vad mycket vi gjorde. Vi gjorde stora förändringar bara i Sverige. Bara för att flika in lite där. Med protester, antikärnkraftsdemonstrationer. Vi gjorde så mycket. Vi ockuperade hus. Mm. Vi liksom skapade bostäder för hemlösa. Vi gjorde så mycket. Att säga att det inte har förändrat någonting, det tycker jag inte är rättvist. Vi jobbade, vi gjorde så mycket bra för Stockholm som finns kvar än idag. Och jag tänker så här, ursäkta att jag bryter nu. Om jag får bara lägga mig lite snabbt här. Yes. Det han förmedlade, jag håller med. Och jag håller med dig också. Jag tänker på när man är artist eller konstnär. Man skapar någonting för att inspirera andra, men man pratar ju inifrån. Det är det budskapet vi gör ut just nu. Sen kan jag komma och tolka just ditt verk, eller ditt verk på mitt sätt. Mm. Vilket gör att jag är en individ i sig och jag fortsätter arbeta och så vidare. Mm. Och när jag ställde frågan om musiken, ballader, eller subkulturen, musik och ballader håller på du ut. Det är ingen subkultur, utan folkmusiken. Så när visor blir en uppblandning av ballader, av en uppblandning av folkmusik, det är då vi har en subkultur. Hänger du med? I'm with you. Yeah. När jag ställde den frågan och jämförde med punk, det var ju mest för att just det här att synliggöra att musiken punk finns. Jag som moderat när jag satt här, då blev jag väldigt inspirerad av vad Emma sa. Och kände, det är kul när vi har såna här samtal. Och även när man har publik som lyssnar och tittar. Mm. Man får faktiskt kunskap. Ja, och det gör ju faktiskt att dels punken lever vidare. Varken om de är i källaren eller inte. Mm. Men jag går på YouTube och lyssnar och lär känna punken. Och det kanske gör att 3 år eller 4 år, om jag nu skulle vara musiker, kanske borde jag skriva den musiken. Så, ja, alla blir ju inspirerade av varandra. Ja, så det är då egentligen, min fråga kanske lät lite tokig, tänkte jag. Men jag undrar ju mest, att syns musiker som Bellman idag? Finns det sådana artister som är kända? Absolut. Så att vi ser våra ungdomar i Fissätra eller i Sverige skulle kunna googla upp absolut. Ahmed som sjunger ballader och visor. Känner du till någon sån som du kan prata om? Ja, alltså just nu på rak arm, hade jag varit förberedd då hade jag tagit reda på. Men det finns ett par, det är en man och en kvinna. De spelar varje månad på ett café i Gamla stan. Och de är väldigt, väldigt, väldigt duktiga. Vi kan lägga ut det sen på... Du får skicka sms till mig så lägger när du ut. När de spelar, man kommer tillbaka till den tiden. De sjunger med en känsla som är otroligt rå, kan man säga. Äkta, ärlig. Det är inget förskönat, inga ljudeffekter, ingenting, utan det är på riktigt. Och det här är väldigt härligt att det blir så. Då lägger vi ut en sån på våran Facebook sen, så får man känna av lite av just ballader och visor. Och så går jag tillbaka till dig. Psykedelisk folkmusik. Håller det på att dö ut? Nej, för det är väldigt ung. Det, bara, det kom ut från 60-talet och 70-talet med psykedelisk musik där. Men det blir mer och mer sen internet har börjat, att det kulturen har tagit fart. Och senaste jag hittade var ett band hette France, som Frankrike, France. Och de kommer från France, och det är en
Pörigöl, vad heter det på svenska? You know? Ja, alltså en sån här, ja, med, vad heter det? Och ett, det är en hurdy-gurdy, trum och basgitarr. Ja. Och de är väldigt drone-aktigt, väldigt fint och psychedelisk och tone, trance-musik. Ja. Och de spelar det. Mm. Och det är många som, jag är en del av en Facebook-grupp som heter Abnormal Music. Abnormal Music. Och en kille för 2 veckor sedan lagt ut en post på Facebook och säger att jag har skapat musik, jag har lagt det ut på kassettband. Om du vill ha den, bara ge mig din adress i kommentar. Mm. Och jag skickar det till dig. Spelningen och vad det är. Och det kom till mig igår, jag fått det igår, kassetten. Och jag lyssnade till det igår kväll och det var väldigt bra. Åh, vad roligt. Vad kul. Ja. Du får dela med dig där till oss också. Ja, det är fantastiskt. På våran Facebook. Vi måste ju avsluta snart. Ja. Du ville ju sjunga en sång till oss. Ja, vill ni sjunga? Att jag sjunger? Självklart. Ja, men jag sjunger så gärna. Jag älskar att sjunga. Jag sjunger i badrummet. Jag sjunger till människor på tåget. Jag sjunger när jag står och väntar på bussen. Jag sjunger ofta för mig själv för att det är så skönt att nynna och känna. Tack för möjligheten att ha din samtal. Ja, stort tack. Vi ses på avslutningen. Nu är det inte bestämt vilket datum och då kan vi få höra någonting från dig också. Mm. Ja, och det kommer ju komma också hiphop och vi kommer ju ha afrobeat igen och också hårdrock och synth. Och så kanske någonting jag gillar, jag vet inte vad jag gillar. Vad gillar du? Jag vet inte. Jag tror jag gillar allt. Ja. Och så vi har även ett pris, för det här har ju varit som en battle. Mm-hmm. Alla de här olika subkulturer. Yeah. Och tyvärr så kommer vi kalla din också för subkultur, fast det inte är. Det är för nu har du ju varit här och presenterat. Mm. Och då kommer publiken och även gästerna rösta vilken av de vinner ett pris. Ja. Så någon av er kommer vinna något kanske. Ja, det vet man aldrig. Ja, och jag återkommer om datum och det kommer vi lägga ut på Facebook 2020. Ja. Så tack så jättemycket James. Jättekul att du får medla med all kunskap vi fick känna till idag. Tack James. Man ska inte vara vänner. Det här var battle. Ja. Vi ska vara osams. Vi tycker om varandra också. Det är idéer. Ja. Vi har ju haft en dynamik här. Ja, det har jag med. Det är det så. Vi har haft lite olika tankar och åsikter och det och det. Ja. Ska vi, I don't know. Behöver du din gitarr? Ja, vi kan ta micken där. Ja, gärna det. Jag tänkte säga det också att det här är ju som en form av chanting, hela den här sången. Så att på det viset kan man se det som en subkultur också. Tack på fina kläderna. Ja, absolut. Ja. Jag älskar fina kläder. Jättefint. Ja. Då ska vi se. Det går att dyka upp här. Micke kommer in. Hör ni mig, eller? Ja, vi har det jättebra. Där, den här. Oj, kan du hjälpa mig, James? Jag kan inte åka ner. I can't do this by myself. Eller om du håller i micken. Jag tror nästan det är bäst. Om någon sitter bredvid mig, för att den här åker ner. Jag tror det. Eller? Ja, du kan ta in båda. Ja. Så den här heter You're an Angel och den skrev jag på ett litet rum i Indien när jag var och reste runt. Så it's going down all the time. It doesn't work. This one is really. Jag kan komma. Ja, vi kör. Ja, vi kör. Ja. Hallå. Och nu kör Laila. Är du redo? Ja, jag måste bara se att du... Ja. Oh.
det blir jag. Ska jag sitta bredvid och hålla i mikrofonen eller vad gör vi nu? Ja, ifall att micken dalar ner här. Okej, så nu börjar jag. Stort tack för att du kom idag. Ja. För att gynna våran kväll på Folkets hus i Fisakta. Du hade verkligen rätt med mikrofonen, den funkade inte så bra. Okej, tack. Angel. Musikvideo och allt. Ja. Det är änglarna. I skogen här i Fiskcentra. Yes. Yeah. Tack. Tack. Tack.